Det här är så svårt att se det, men det är så svårt att bedöma om anfallaren hjälper till. Men spontant så brukar jag tycka att det där lägger anfallaren sig. Men den här gången kändes det faktiskt lite mer som en kontakt i ryggen. Till på så. Rinner ifrån Walker. Fixar en hörna för AIK. Vilken fart han hade där ute på så. En bra prestation för.